den dagen är att när det är kul, för jag, nu har inte jag varit med på studenten innan. Visst är det så att man är uppe i klassrum, så går man ner och så springer man ut. Ja. Det är så. Ja, så jag missar någon. Jag vill att ni tänker på när ni står där, för antagligen ser det ganska bra laddning på er när ni står där och ska springa ut. Jag hoppas det att det kommer vara. Det är väl någon som på något sätt släpper ut. Och när ni då liksom får signalen, nu kan ni kuta, då ska ni kuta så sjukt fort. Då ska ni kuta så sjukt fort. Då ska ni kuta så sjukt fort. Och så sjukt mycket och skrika så sjukt mycket ni bara kan. För att om ni gör det, då har ni liksom fullföljt den här idealen. Då har ni liksom fullföljt den här idealen till fullo. Om ni halvjäkar liksom så här, och promenerar ut. Nej, det är inte bra va? Utan att ni ska verkligen kuta ut och springa ut allt vad ni orkar. Allt vad ni orkar. Allt vad ni orkar. Då har ni gjort den här ritualen fullt ut. Och då kommer ni blicka tillbaka och tänka på, jag sprang minsann jäkligt fort ut där.